Ja, då har det blivit dags. Då ska vi öppna den här motorn, S60 T5 Challenge-motorn, för första gången på minst 20 år i alla fall. Den byggdes säkert för nästan 25 år sedan. Och sen har den stått lagrad i alla fall 20 år. Så länge har jag haft den i alla fall. Så vi klipper helt enkelt plomberingen här och sen ska det väl bli lite spännande att se hur den ser ut på insidan. Och här har vi hemligheten med varför den här lyckas få olja även när man kör racing då. Så här sitter backventiler som ser till att oljan kan rinna in till pickupen men inte rinna ut. Så här har vi dem. Detta är hemligheten. Har vi oljepumpen.
Ja, nu har vi kommit till att vi har helt enkelt delat den här S60 T5 Challenge-motorn som vi tänkte använda i vårt V70 RAVD-projekt. Det var ju den motorn som Volvo själva byggde och det var ju med banracing i tanke. Och då kan det ju vara rätt intressant att se vad gjorde Volvo för att klara av 300 hästkrafter under mycket hårda förhållanden och mycket hög belastning. Vad gjorde man då? Vi kan väl kolla. Jag visade ju lite grann tidigare hur oljetråget var uppbyggt. Det är ju modifierat. Här sitter ju någon plåt över här original. Men man hade även den här korgen med backventiler. Bafflar kallar man det. För att hålla oljan runt pickupen så att inte den går torrt. Och det är ju speciellt i snabba svängar och när man har riktigt rejält väggrepp. Alltså när man kör med R-däck och man har lite bredare däck och lite mer G-kraft i kurvorna då. Så här sitter ju oljepickupen original och suger där. Och det är ju förödande om det är så att den skulle gå torrt. Att inte den får i sig olja. Och då funkar det så här att de ventilerna hindrar oljan från att försvinna ifrån pickupen då. Så om jag har hällt i lite diesel här, så kan man se när man tippar den så ligger det fortfarande olja kvar, eller diesel, i mitten. Och samma sak åt det hållet. Och samma sak när man gasar och när man bromsar. Och det gör ju att oljepickupen alltid har lite olja att ta ifrån helt enkelt. Så här ser den ut. Den är en mycket enkel konstruktion. Det är bara en korg med hål i botten och de här löst hängande backventilerna som hindrar oljan från att flöda från höger till vänster eller fram och tillbaka. Fräsiga grejer. Den här motorn den har ju i princip inte gått någonting. Den var som ny när man öppnar och tittar på insidan. Vävlager och ramlager och så här. Vevaxeln, ja, det ser ut precis som nytt alltihop. Så jag tror inte att den här har gått någonting mer än någon timme eller sådär. Den är lite svart på kolvarna uppe på, det är det enda, så lite sot på dem. Men det är rätt så intressant att lägga märke till att Volvo själva körde med original vävlagerspel och ramlagerspel och även kolvspelen då. Och det är rätt så tajta mått. Vi snackar ju om bara några hundradelar. Problemet blir ju då om vi ska öka effekten ytterligare. Så då utvidgar sig materialen, vevaxeln blir betydligt mycket större. Kolvarna blir betydligt mycket större när vi ska ta ut lite mer effekt då. Så vi behöver öka lagerspelet med kanske ett par hundradelar. Och samma sak med kolvspelet. Så det blir till att lämna iväg den här fina vevaxeln och så tar vi av några hundradelar på den. Och sen samma sak när vi då kommer till kolvarna. Jättefina kolvar. Jättefina vävstakar. Mycket kraftig konstruktion. Men det är lite tajt. Det är lite tajt. Här har man ju prioriterat ljud. Alltså att den ska gå tyst, motorn. Så att nej. Vi behöver ha ett par hundradelar där också till godo. Så det blir till att borra den här motorn. Vi borrar upp den lite grann och då passar vi på att sätta i ännu kraftigare kolvar. Så det blir kanske någon JE-kolv eller en Viseco-kolv. De tål ju vad som helst. Det är ju sjukt kraftiga grejer. Men det kan vara bra att ha lite marginal
om någonting skulle gå sönder. Låt oss säga att man får ett turbohaveri. Eller så man får in lite olja och den börjar spika eller någonting sånt där. Eller att laddreglerventilen krånglar på något sätt. Och därför sätter vi även i BSRs H-profilstakar. Det är ju en billig livförsäkring. Men annars, det här är riktiga grejer. Så, riktigt bra prylar, så att den lämpar sig ju absolut för trimning, om man säger så. Men nu tänkte vi ju gå lite extra. Vi tänkte ha lite plusmeny på den här, som vi vet. Så vi tänkte dimensionera den för riktigt stadiga 500 hästkrafter. Och nu kommer ju vävstakarna till tåla det dubbla. Och de här kolvarna som vi sätter dit, de kommer också till klara det dubbla. Så att, men när vi byter så kan vi lika gärna byta till riktiga grejer då. Så vad hade ni tänkt er? Har ni några speciella tankar sådär? Vad hade ni velat uppgradera i en sån här motor? Detta är vad vi har kommit fram till. Så lite större lagerspel, lite större kolvspel och en lite tjockare motorolja. Kraftigare kolvar, kraftigare vävstakar. Kommentera gärna.